Hej och välkomna! Jag heter Karl Larsson och är utbildad personalvetare. Jag jobbar på Akademikerförbundet SSR och ikväll så arrangerar vi en livesändning här tillsammans med Sara Henriksson Eidvall som vi har valt att benämna personlighet i arbete. Under den här kommande dryga timmen så kommer vi diskutera just människans personlighet, hur den fungerar över tid och i olika situationer kopplat till arbete. Och här är ett ämne som hon också har skrivit en bok om tillsammans med Sara Sjöberg och Anders Sjöberg. Inför den här livesändningen så har ni fått möjlighet att ställa era frågor till Sara som jag har försökt sammanställa. Och ni kommer också kunna ställa frågor idag via chatten som vi kommer försöka att ta i slutet av sändningen. Med det sagt så lämnar jag över till dig Sara för att presentera dig själv lite närmare. Psykolog, specialist i arbetsorganisationspsykologi och jag har arbetat med test och bedöma personligt i teori och praktik under ganska stora delar av mitt yrkesliv. Och har då haft förmånen att precis då nu ge ut en bok som heter Personlighet i arbete på natur och kultur tillsammans med två forskare i psykologi som heter Sofia Sjöberg och Anders Sjöberg. Och vi arbetar tillsammans på lite olika sätt, bland annat på Stockholms universitet på psykologiska institutionen. Och jag har haft förmånen av att vara medverka här tidigare i höstas att prata om urvalsprocesser. Så att det jag ska återknyta lite grann till det så här. Agendan för idag är att vi ska prata om vad är personlighet för någonting överhuvudtaget. Detta är ganska på sitt sätt kanske inledningsvis fluffiga begrepp, men vi ska försöka liksom specificera vad det är för någonting. Vi ska också prata om skillnad mellan människor. Hur kan man tänka om det och just kopplingen till personlighet? Och vi ska också tänka om personlighet över tid och situation. Är det någonting som är helt beroende på sammanhanget eller finns det någonting stabilt där? Och vad kan man tänka om det och i sådana fall varför? Och fokus är också personlighet i arbete. Och det handlar ju både om, för det är också titeln på vår bok, om hur personligheten arbetar. För så kan man faktiskt säga att den gör. Vår personlighet arbetar för oss, ibland kanske mot oss och med oss. Men vi ska också prata om personligheten i kopplat till arbetslivet. Och så ska vi prata lite grann om komplexiteten i att bedöma personlighet. Och sen så naturligtvis utrymme för frågor. Men som jag sa lite hastigt här så hade jag förmånen att vara med här i september för att prata om urval. Och för det är som sagt vad jag arbetat med, både bedöma personlighet men också det praktiska urval under stora delar av mitt arbetsliv. Också mycket kring kvalitetsfrågor kring urval. Så då hade jag förmånen att medverka här för ett par månader sedan. Och då pratade vi då vid den tidpunkten om lite olika områden som urval handlar om. Och då är det en av de här som vi ska djupdyka om idag kan man säga. Två kanske. För då pratade vi dels om urvalet kopplat till vad är arbete och arbetsprestation pratade vi om. Och så pratade vi om just forskning om personlighet som vi ska fördjupa oss i idag. Och så pratade vi en del om forskning om intelligens. För det spelar också roll vid urval. Och så pratade vi en del om beslutsfattande och alla de principerna. Så det kanske vi också tangerar idag. Men idag är alltså fokus på den här bollen så att säga. Personlighet. Så det är vårt ämne som vi ska borra lite djupare in i dag. Och den så kallade femfaktormodellen som är vår liksom utgångspunkt kan man säga. Men den första frågan då, vad är personlighet för någonting överhuvudtaget? Ja, personlighet är någonting som intresserar många och det är alla möjliga, de flesta människor är intresserade av vad personligt är för någonting. Och det är ofta någonting som vi diskuterar sinsemellan, att han är si och sån och hon är si och sån. Och det har alltid i hela människans historia funnits olika sätt att tänka om hur vi är lika och olika som människor. Så att det är ett ämne som liksom väcker mänskligt intresse. Verkligen.
Och det finns ju också mer eller mindre populära och ganska enkla modeller av att beskriva vad personlighet är för någonting. Och det var ju också ett av skälen till att vi skrev vår bok, som just handlar om att ja, men det finns populära och enkla modeller, men vad säger egentligen kunskapsläget? Så det var ju det som vi ville, som är vår avstamp, och det är också det som är min avstamp här idag. Så utifrån det, vad skulle man säga, vad är personlighet för någonting då? Ja, men det beror väl bara på situationen, kan man många säga, men så är det ju faktiskt inte riktigt, utan man brukar definiera personlighet som en varaktig disposition, alltså en slags grundläggande läggning, och det ska vi komma tillbaka till. Att tänka, känna och göra, alltså bete sig, på ett konsekvent och karaktäristiskt sätt i olika situationer. Och det är, finns en hög grad också av stabilitet över tid. Så det så finns någonting, en disposition där till att göra och vara på ett visst sätt. Det är så som är den moderna definitionen av personlighet. Men just att resonera om personlighet, det är ju ändå en lite spännande fråga, för man kan ju verkligen fundera över, ja men hur mycket beror ändå på situation och sammanhang? För de flesta av oss kan väl ändå konstatera att vi beter oss lite olika i olika situationer och sammanhang. Även om alla som har varit på en klassfest eller kanske är förälder ändå kan se att här finns det liksom. Vi har ju våra dispositioner och våra drag. Det finns ju någonting stabilt där. Men jag tänker ändå att en intressant filosofisk fråga ändå alltid är kopplad till personligt. Vad är mitt rätt? Jag då för någonting? Vad är mitt rätta och mitt sanna jag? Finns det någonting sånt? Ja, det finns ju en kärna där som vi ska försöka ringa in lite grann och se vad är det för någonting? Vad är den här grundläggande dispositionen för någonting? Men vi ska börja med att ta en liten historisk tillbakablick till de modeller för personlighet som har vetenskapligt stöd idag. Och då får vi börja egentligen i början på seklet, för längre tillbaka i tiden så har det funnits alla möjliga modeller om guld, silver och bronsmänniskor, och vi har ju också astrologi. Det finns ju massor med olika liksom, mänskliga modeller för att kategorisera oss, hur vi är lika olika. Men om man tänker utifrån en mer vetenskaplig approach, då var det ju faktiskt så att en forskare som heter Woodworth på 20-talet, han bestämde sig för att försöka gå till botten med det här genom att helt enkelt undersöka Websters lexikon. Och via språket, alltså att se språket som en avbild för vårt tänkande och vår begreppsapparat. Och helt enkelt se hur många ord kan beskriva mänskliga egenskaper. Och han hittade 19 943 ord, så det var där det började. Och det kallas också för den lexikala approachen, det vill säga att våra begrepp för personlighet har sitt ursprung i språket. Och att språket då är en avbild av vårt tänkande. Men om han började med nästan 20 000 ord, så kom nästa herre, Gordon Allport, och skalade ner det radikalt till 200 ord. Och då var det ju sånt där som snabb, långsam, sur, utåtriktad, ja, en mängd olika ord i vårt språk. För vi har ju jättemånga ord för att beskriva just personlighet. Så. Sen på 40-talet då kom Raymond Cattell med sin modell 16PF. Då skalade han ner det till 16 faktorer. Och sen hade vi Hans Eysenck på sin tid på 3 faktorer. Men på 60-talet då försvann den här idén om att det fanns ändå personliga egenskaper. Och då kom den så kallade situationshypotesen, som också var en avspegling av den tidens liksom politiska situation. Att, nej, att det fanns något liksom beständigt i oss som man kunde kalla personlighet. Nej, det trodde man inte på, utan allt. Människa var någon slags tabula rasa. Hur vi beter oss var bara en funktion av situation och möjligtvis inlärning. Så det var den rådande idén då, så då försvann mycket av kunskapen. Men så småningom kom ett förnyat intresse för personlighet, och då är det några forskare som är framförallt och Costa McCray som börjar ändå rota lite grann. Vad finns det egentligen för någonting om personlighet där? Och så mycket inom psykologin så är teoriutvecklingen hänger intimt ihop med metodutveckling. Så att den metod som vi idag är väl bekanta med, de flesta av oss, metaanalyser, som alltså innebär att man gör analyser av stora mängder av data. På den tiden, på 80-talet, innan datorerna var så kraftfulla som idag, då var det ganska knöligt att räkna ut. Men då kunde man räkna ut att den här situationshypotesen, att hur jag beter mig och hur jag är, det handlar bara om situationen, den stämde inte.
Tvärtom, det måste förkastas. Så sedan dess har det skett en stark kunskapsutveckling om personlighet. Och att man bör upptäcka också, inte bara att vi kan mäta personlighet. Det finns också en poäng med att mäta personlighet. Det är information som vi har användning för. Och det som man upptäckte först var väl egentligen också kopplat till integritet. Som man kan uttrycka som benägenheten att göra rätt även när ingen tittar på. Och sen då är vi inne på 2000-talet. Mer och mer studier publiceras om det som kallas för femfaktormodellen som vi ska fördjupa oss i. Och facetternas betydelse, och vi ska återkomma till alla de här sakerna. Hela den modell som börjar med fem faktorer och sen har utvecklats till en större modell. Men också, mycket av forskningen handlar nu också om att man personlighet som är våra inre egenskaper är på samma sätt som våra yttre egenskaper som allt från längd till ögonfärg och sånt har en biologisk bas. Så då kan man säga att det som landade då när det gäller att beskriva personlighet, det är en så kallad en empirisk modell. Och empirisk bygger på att den har sitt ursprung i data. Det är den så kallade femfaktormodellen. Och det är den som har det vetenskapliga stödet för att beskriva personlighet idag. Men vi ska bara beskriva den kort, sen ska vi konstatera att det är mer med allting än man tror. Det vill säga att bilden är så mycket större. Men den modell då som forskarna liksom landade i, Kostner, McRae och med flera, det är den så kallade femfaktormodellen som består av fem övergripande faktorer. Så att alla vi människor, mänskligt beteende, mänskligt personligt kan beskrivas med bara fem övergripande faktorer. Där vi alla har lite mer eller lite mindre. Och den första är målmedvetenhet. Och den andra är sympatiskhet. Och den tredje är känslomässig instabilitet. Och den fjärde är öppenhet för inre intryck. Och den femte är extraversion. Så det var liksom själva grunden i att beskriva personligt, de här fem faktorerna. Och det är de här två herrarna som då har utvecklats, de är för mycket av forskningen, men sen är det ju en myriad av fler forskare som ägnar sig åt det här. Och just här med femfaktormodell, the big five, den myntades av Goldberg, så det finns flera inblandade i det här. Men de började med att utveckla den här, att utifrån språket, utifrån de här statistiska metoder, hitta de här fem faktorerna. Men sen också utveckla bedömningsmetoder, där det blir just den här intressanta bilden. Ja, men okej, om vi har de här fem övergripande faktorerna då, hur kan vi då bedöma och mäta dem? Så Kostner, McRae och många andra har då utvecklat mätmetoder, och då handlar det också då om att ja, jag bedömer mig själv, och hur är min bedömning av mig, hur stämmer den överens då till exempel med vad min partner, mina syskon, mina kollegor, hur de bedömer mig, och så finns det samstämmigheten där. Så det handlar om metodutveckling, men vi ska inte fördjupa oss med det idag, men det finns jättemycket intressant där som handlar om också hur man rent så här metodologiskt har gått tillväga för att på ett vetenskapligt sunt sätt ändå utveckla den här modellen som då växer fram. Men om vi då hade först statistiskt sett fem liksom faktorer och big five har de flesta hört talas om, så har sedan modellen växt ytterligare. Och idag har vi också en större teoretisk modell, och den teoretiska modellen, den förklarar också varför är det på detta viset. Och då kan man säga att den teoretiska modellen och kunskapsutvecklingen har gjort att vi har gått från fem övergripande faktorer till sex nivåer i en stor hierarki. Så vi har idag vad vi kallar för en hierarkisk personlighetsmodell. Och vi ska kika lite på de här olika delarna och vad har vi för nytta av dem. Men om vi utgår från det som gemene man kanske har stött på, som är de här fem övergripande faktorerna som vi har i mitten på den här bilden, då ser man ju att ja, men oj, alltså personlighet är så mycket mer och är så mycket större än de här fem faktorerna. Och det är vad vi skriver om, men här i det här sammanhanget så kommer jag att fokusera på de här fem faktorerna, och sen så kommer jag att fokusera på då också det som ligger två nivåer under det som kallas för facetter i den här modellen. För att det är också där som vi har nytta av
att mäta och bedöma utifrån den här modellen kopplat just till arbetslivet. Om man som personalvetare till exempel sysslar med urval, då blir några av de här faktorerna och facetterna väldigt intressanta. Men själva modellen är så att vi tar till exempel faktorn målmedvetenhet här. Den kan beskrivas med hjälp av, den har två aspekter där. En aspekt är strävsamhet och en annan aspekt är ordningsamhet. Så att varje faktor har liksom två sidor kan man säga. Och under aspekten strävsamhet så ligger lite olika facetter som ytterligare liksom förklarar vad den här strävsamheten är. Och det är då duglighet, ambition och disciplin. Och när vi då mäter och bedömer de här sakerna så innebär det att vi ställer frågor om olika saker här som på något vis hänför sig till faktorn duglighet till exempel. Så att varje faktor består av två aspekter som i sin tur byggs upp av ett antal facetter. Men inte nog med det, sen ser vi åt andra hållet också att de här fem faktorerna, de kan också sorteras i två nivåer, alfa och beta. Och som i sin tur kan beskrivas med en generell personlighetsfaktor. Så man kan säga ja, att det är mer med allting än man tror. Personlighetsmodellen är ganska komplex. Ja, då kommer vi in på det andra här då, skillnaden mellan människor. Vad är likt och vad är olikt? För det är det sammanhanget också som att mäta personligt är intressant och relevant. Just därför att vi skiljer oss, det vet vi alla. Att vi, om vi har arbetat eller studerat så vet vi att den där personen är mer målmedveten, håller tiderna bättre, den där kanske är roligare att gå på festen med. Den där är ständigt orolig och den där är en glad lax. Alltså kort sagt att vi är olika. Och det är det de här fem faktorerna ringar in och hela personlighetsmodellen. Men vi är också väldigt lika. Globalt sett så kan man säga att vi är mer lika än vi tror. För den här modellen och teorin, den har man ju också undersökt i en mängd olika länder och kulturer. Och man hittar grovt sett samma modell och samma faktorer överallt. Så man kan säga att vi människor över planeten så att säga är mer lika än olika. Men mellan oss människor så finns det en olikhet. Och då det som vi drar nytta av då när vi ska mäta personlighet, att just vad vi ska använda det till. Till exempel då, som jag gissar att många av er jobbar med, urvalssituationen. Då blir det ju intressant. Just att det finns en olikhet mellan människor. Och just att personlighet spelar roll för hur vi klarar oss i arbetslivet. Då, som kanske vårt fokus här. Och då spelar personlighet roll. Och då blir det intressant också. Vilka egenskaper har vi? Och då använder vi en lite knastertorr men väldigt användbar modell. Som är normalfördelningskurvan. Som är den här. Det kallas ibland för bell curve. Och det som är poängen här är också att de här fem faktorerna och alla delarna i den här stora hierarkiska personlighetsmodellen, de är normalfördelade. Vilket betyder att om vi har en av de här fem faktorerna, den första som heter målmedvetenhet, den liksom alla andra är normalfördelad. Det betyder att några människor har väldigt lite av egenskapen målmedvetenhet. Och de flesta har så här mitt emellan mycket av målmedvetenhet. Och så har vi några som har väldigt mycket av målmedvetenhet. Och det här gäller oss, det gäller alla de här faktorerna. Så att det betyder också genom att använda av oss av test eller andra bedömningsmetoder. Så kan vi då skaffa oss en bra bild. Hur mycket till exempel målmedvetenhet är just den här individen utrustad med. För då blir det intressant om vi då i ett urvalssammanhang och har flera kandidater och ska rangordna de här kandidaterna. Och vi tänker att målmedvetenhet är viktigt för det här arbetet. Ja, men då kan det vara så att då är vi kanske intresserade av att rangordna just på hur mycket målmedvetenhet de här kandidaterna har. Och erbjuda den som är mest målmedveten arbetet. Och då är det bra att ha att just att de här egenskaperna är normalfördelade, för då kan vi göra på det sättet. Men jag tänker nu att nu ska vi gå igenom de här fem faktorerna och titta lite på dem, vad de står för, vad de innebär för någonting och lite grann hur de är uppbyggda. Och sen finns det jättemycket man kan säga om dem, men jag tar med några saker här.
Men vi börjar med den första, för att målmedvetenhet är, man brukar ibland förkorta modellen för CANO. Och C kommer från engelskans conscientiousness, för det är ju en amerikansk modell från början. Och på svenska så kallas den ofta för målmedvetenhet. Och det är den här benägenheten att planera, organisera och genomföra och vara viljestark och vilja nå mål av olika slag och prestera. Och att prestera, det kan vara en massa olika saker. Det behöver inte vara att prestera i relation till karriär. Det kan vara att prestera i idrott eller prestera på så vis att man vill vara en väldigt bra vän. Eller ja, den här liksom viljan att åstadkomma saker och ting som är själva kärnan i det här. Och det här innebär också att har man mycket målmedvetenhet så har man liksom en hög självkontroll. Man gör det man har lovat och så. Och just att man kan liksom motstå impulser och frestelser. Och några av er har kanske hört talas om det här marshmallow-testet som ju var ett psykologiskt experiment på Stanford University på 70-talet. Där man utsatte ett antal barn för marshmallows. Och det var ju grundidén den att om de kunde avstå från sin marshmallow att äta upp den en stund, för de erbjuds det av en forskare. Om de kunde avstå en stund tills forskaren kom tillbaka så skulle de få en till. Och sen så följde man upp de här barnen i vuxen ålder, så visade det sig att de som hade förmågan att avstå från att liksom trycka i sig marshmallow sen på en gång utan istället vänta på forskaren för att på så vis få en till, klara sig bättre i studier och arbete. Men sen det har ju ifrågasatts mycket, det här experimentet. Men det är ganska känt. Men i alla fall, idén där är just att en målmedveten person som har en disposition för att vara väldigt målmedveten kan just motstå impulser och frestelser. Och om man då ska då fördjupa sig i den här faktorn målmedvetenhet, vad den består av, så har vi den här uppe då. Och då har den, som jag nämnde tidigare, två aspekter, alltså två sidor av målmedvetenheten. Där en individ kan ha väldigt mycket av den ena aspekten, men inte den andra. Så två personer som har mycket målmedvetenhet, en hög disposition för det, kan ändå ge sig lite olika uttryck beroende på vilken av de här aspekterna som man har liksom en starkare disposition för. Men om man då tittar på dispositionen, strävsamhet, så består den av ett antal facetter. Och den första här, duglighet, är just tilltro till sin egen kapacitet att vara en kompetent och kapabel person. Och ambition, det är just det att vilja prestera, vara beredd och jobba hårt för att uppnå det som är viktigt för en. Alltså vara liksom, ja, ambitiös helt enkelt på olika sätt och vis. Och den C5, och siffrorna här står för numret på facetten, är disciplin. Och det är just det här att arbeta först och leka sen. Istället för att leka först och arbeta sen. Alltså att kunna liksom lite grann mobilisera sig för att jobba på även om dagar det känns ganska trist. Så det är en aspekt av målmedvetenhet. Den andra, det är just den här ordningsamheten, lite ordning och reda och struktur och sådana saker. Och det är just ordningsamhet, det som man ibland kan kalla filing och piling. Alltså ordning och reda på sina saker till exempel. Och här har vi också samvetsgrannheten, som är att göra det man har lovat. Om jag ska leverera någonting på torsdag klockan 2, då levererar jag på torsdag klockan 2. Och så har vi den tredje där som heter C6, som heter eftertänksamhet. Som är just att tänka efter före beslut istället för bara rusa in i saker och ting. Men om man ska titta just på den första faktorn som vi nu är inne på, målmedvetenhet, så är det den som i massor med olika undersökningar visar sig ha störst betydelse för hur man får till det i arbetslivet. Så att utifrån ett urvalsperspektiv, så bland personlighetsegenskaperna, så är det här alltid den viktigaste. Och det finns enorma mängder forskning som om och om igen påpekar just där vikten av målmedvetenhet. Och de flesta av oss är ju då genomsnittligt målmedvetna, ibland lite mer, ibland lite mindre. Och så har vi några som är väldigt målmedvetna. Och det är helt klart som framgångsfaktor i studier, i arbete, i alla möjliga sammanhang i livet. För det handlar helt enkelt om att, ja, motivation, vet ni, det kan gå upp och det kan gå ner. Men målmedvetenhet är att jobba även om dagar motivationen är låg.
Så som sagt var, starkt stöd för att målmedvetenhet är den viktigaste personlighetsdimensionen. Och att jag trycker på det så hårt, det är att när vi jobbar med urval och rekrytering, då vet vi också från forskning att det är lätt hänt att vi skärmas av kandidater som visar engagemang och brinner för saker och ting och så. Och det kan väl vara bra, men det kan också vara problematiskt, för att arbetslivet, det handlar i mångt och mycket också kunna jobba alla de dagar då vi inte brinner för saker och ting. Och vi brinner inte för alla arbetsuppgifter, utan det här att liksom kunna jobba på helt enkelt tillsammans med sin, jag vara pålitlig och tillsammans med sina arbetskamrater, liksom göra det man har åtagit sig. Och där vet vi som sagt var att i urvalssammanhang så har man en tendens, rekryterare kan ha en tendens att bortse från det här lite tråkiga målmedvetna och istället gå på kandidaters engagemang och entusiasm. Men där skulle jag säga lite varning där, slå ett slag för målmedvetenheten, för det är väldigt tydlig framgångsfaktor. Och här är det lite problematiskt. Om man har väldigt låg grad av målmedvetenhet, då kan livet bli lite krångligt. För då kan det också innebära det här att man har liksom svårt att slutföra vad man har påbörjat. Att man skjuter upp, och det kan ju vara allt från att betala räkningar till att skicka in ansökan till det där jobbet eller vad det kan vara för någonting. Så det kan vara ganska problematiskt i vårt samhälle att ha väldigt lite grad av målmedvetenhet, och kanske också ett arbetsliv som bygger väldigt mycket på att man är sin egen liksom motor hela tiden. Så att det och har man väldigt låg grad av målmedvetenhet, då är man bekänt av en ganska tydlig struktur som kan liksom hjälpa en ändå att liksom fokusera. Ja, då tänker jag lämna målmedvetenhet. Ta några klunkar vatten och gå in på nästa av de här fem faktorerna då, och det är vänlighet, och på engelska kallas den för agreeableness, och det är ju inte exakt samma sak som vänlighet, det är ju kanske snarare följsamhet, för det är ju också så att den kan heta lite olika saker, de här faktorerna, även fast innebörden är densamma. Men vänlighet, vad är det? Jo, det är benägenhet att vara sympatisk och hjälpsam och varm. Ibland kallas den här faktorn vänlighet för värme. Och det är just att se andras avsikter som ärliga och goda, för att man själv är som en ärlig person. Och då också utgå från att andra tänker i liknande banor. Och det betyder också att man är samarbetsvillig. Alltså man är liksom fokus på att vara, fokus på följsamhet och hjälpsamhet gentemot andra. Och att ställa egna behov åt sidan till förmån för goda relationer. Så det är väldigt mycket fokus just på gott klimat, gott samarbete, god samvaro. Och faktorn vänlighet, hur kan vi förstå den då? Eller sympatiskhet som den också kan kallas ibland. Ja, sympatiskhet eller vänlighet, den har då två aspekter. Den ena är medkänsla, som är just det här relation till andra. Och det andra är en artighet, så alltså att man är som att man har en god förmåga att liksom relatera och samspela med andra människor. Och just under medkänsla så finns då tre facetter. Och den första här är tillit, och det handlar om att känna tillit till andra människor. Alltså att tro andra människor om gott. Och det är ju en hel del diskussion idag om tillitsbaserat ledarskap. Och då kan man utifrån det perspektivet tänka att ja, människor som har en disposition för att känna tillit får ju liksom lättare utifrån det perspektivet. För det betyder inte att man är naiv och lättlurad, utan det betyder snarare att man har en grundläggande inställning om att andra människor är att lita på. Och sen har vi facetten A3, altruism, så det är att vara väldigt hjälpsam, alltså att vara beredd att avstå från egna behov till förmån för någon annan. Och medkänsla, som också är ett annat ord för empati kan man säga. Så att här har vi den sidan av sympatiskhet eller vänlighet, som är just att känna med andra människor.
Och så har vi den andra aspekten då, som är att vara en artig person som uppför sig vänligt och sympatiskt i relation till andra människor. Och den första där, det är att vara rätt fram och det är att säga som det är och inte ha dolda agender. Och att vara följsam, och det betyder också att fokus är på att samarbeta och liksom möta andra människor än att driva sin egen agenda. Och den sista här är blygsamhet, som är att inte framhäva sig själv utan liksom hålla ner sin profil lite och lyfta fram andra. Och det här kan ju några kanske tycka är lite mesigt, men det är det inte, utan det här är en viktig personlig egenskap, hela den här faktorn, där vi vet just att den har betydelse för samarbete i team. Team som består av människor med en hög grad av sympatisk, då blir det ofta ett gott klimat. Därför att man helt enkelt vill varandra väl. Vi vet också att den här diskussionen som finns också, som handlar om destruktiva beteenden och destruktivt ledarskap, som är ett otroligt intressant och allt mer aktuellt ämne, skulle jag säga. Där vet vi att just att ha väldigt lite av den här sympatiskheten och vänligheten, det kan vara en varningssignal. För har man ingenting av det, då har man inte heller den här liksom medkänslan med andra människor. Man har heller inte den här liksom inbyggda att man ska vara, liksom, vara artig och vänlig, utan då kan man faktiskt framstå som rätt bufflig. Så. Men sen är det lite sorgligt, kan man säga, att det finns ju väldigt mycket forskning om alla faktorerna då, naturligtvis. Men även om att vara en sympatisk och vänlig person är väldigt, och ofta är det behagligt för den individ som har den här dispositionen, för den blir ju ofta bemött så. Och bra lagspelare och så, men det visar sig också att utifrån ett karriärperspektiv så är det inte alltid så lönsam rent krasst. Att vi har en tendens att premiera individer som är lite mindre sympatiska helt enkelt. Och det har att göra med också att en låg grad av sympatiskhet, ja, men då är man helt enkelt mycket mer tävlingsinriktad. Man är inte så artig och medkännande, utan liksom me, myself and I. Ja, då går vi in på den tredje av de här faktorerna. Och den tredje faktorn heter neuroticism, eller känslomässig instabilitet. Och att den heter just neuroticism, det är, och att den är liksom vänd. Det vill säga att det heter känslomässig instabilitet snarare än stabilitet. Det har ju att göra också med att det här är en amerikansk engelskspråkig modell från början. Att neuroticism eller neuroticism, den har funnits med ganska tidigt i olika personlighetsmodeller. Så då blir det så att det blir liksom en hög grad av neuroticism, att skalan är vänd åt det hållet. Vad är då detta att vara känslomässigt instabil? Jo, det är en benägenhet att lätt känna negativa affekter och känslor. Alltså man kan säga att systemet är ganska aktivt i termer av att lätt känna fara, skam, skuld, sorg, rädsla, ilska. Så att olika typer av negativa effekter är väldigt lätt triggade. Man har lätt att känna oro. Och lätt också tolka olika typer av situationer som hotfulla. Där andra individer som har en väldigt låg grad av känslomässig instabilitet skulle tycka att den här situationen, det är hur lugnt som helst. Skulle en person med en hög grad av känslomässig instabilitet upplevas som farlig och riskabel. Så att det är väldigt mycket som en tolkning, hur man upplever sin omvärld. Och också då, i det så ligger också att man kan ha svårt att hantera stress, att uppfatta det som liksom overwhelming, så att säga. Och kan också då ha låg förmåga att kontrollera sina impulser, alltså att man blir väldigt skrämd eller arg eller sådär. Så att det är, kan man säga, en ökad vakenhetsgrad för risker. Och det är lätt hänt att tänka att oj, det låter ju jättejobbigt att vara väldigt känslomässigt instabil. Och det finns det faktiskt en hel del forskning som visar att hög grad av känslomässig instabilitet, ja, det har en påverkan på alla möjliga saker och liksom
hur nöjd man är med livet som helhet, hälsa, löneutveckling, alla möjliga sådana saker. Så det kan vara ganska besvärligt att vara en ganska starkt känslomässigt instabil person. Men samtidigt så kan man tänka så här också att det finns ju också, med alla personlighetsdrag så kan det också finnas fördelar. Det finns ju också en fördel med den här vaksamheten kan man säga. Just med termer av att om vi har många känslomässigt stabila individer kanske inte alls tänker på att det här är en fara eller en risksituation eller sådär. Och det är som en av mina favoriter, Daniel Kahneman, brukar säga att ingen vill ju vara en pessimist eller en känslomässigt instabil person. Alla vill ju vara här optimistiska, positiva. Det är liksom roligare på individnivå. Men på gruppnivå, på samhällsnivå så behöver vi också de här som faktiskt ser hot och har svårt att hantera stress. Även om det kan vara tufft att vara den individen. Kanske till och med ganska otacksamt i en grupp. Och med det så vill man också säga att just den känslomässiga instabiliteten, den påverkar alla andra faktorer. Och det kan man säga, alla faktorer påverkar varandra. Det finns jättemycket man kan resonera om hur de här faktorerna liksom går i varandra och olika kombinationer och sådär. Men just att den sätter lite så att säga, tonen på de andra faktorerna i femfaktormodellen. Huruvida man är en känslomässigt instabil person eller ej. Eller som de flesta av oss, lite mitt emellan. Ja, om man då skulle fördjupa sig lite i vad neuroticism eller känslomässig instabilitet står för. Och titta lite mer på vad är det för olika aspekter som finns där då. Ja, då är det två aspekter. Den ena, så det betyder att en person som är väldigt känslomässigt instabil, eller två individer som är det, kan vara det fast på väldigt olika sätt. Där den ena aspekten är då att vara tillbakadragen och i det så ryms de här facetterna. Där den första är att vara orolig, alltså att ha en benägenhet till oro i olika sammanhang. Även där man sakligt sett kan tycka att ja, men det finns inget skäl till det så finns den här oron väldigt lätt aktiverad. Och här har vi också benägenhet att vara nedstämd. Och det här är inte depressionsskalor, det är inte så. Utan det är mer att ha ett sänkt stämningsläge helt enkelt. Och så har vi också här självosäkerhet. Alltså att känna sig obekväm i sociala sammanhang och tycka att det är jobbigt att stå inför stora grupper och sådär. Och så har vi också sårbarhet för stress. Så här kan man se att en aspekt av den känslomässiga instabiliteten det är just att vara väldigt tillbaka. Ha den här tillbakadragenheten så att säga. Vilket är lite intressant då, för att den andra aspekten i känslomässiga instabilitet, det kan vara mycket tydligare. För här har vi den andra aspekten då, ombytligheten. Och här har vi två delar som vi vet är tydligare kopplade till ledarskap. Nämligen temperament, som helt enkelt har kort stubin. Att när, alltså att vara irritabel och liksom tända till ganska snabbt. Och så har vi impulsiviteten som är att inte kunna hejda drifter och impulser inifrån. Som kan till exempel innebära att man kan inte hejda sig själv från att säga olika saker eller göra olika saker. Eller kan också vara konsumera olika saker som alkohol till exempel. Att man har inte den här liksom spärren. Och där är det just så att det är de här två som man kan se som mest har en koppling till ledarskap. Där det, man kan säga, det är inga framgångsfaktorer i ledarrollen. Eftersom det helt enkelt kan skrämma medarbetarna. Så vet man om att man har ett hett temperament och en impulsivitet. Då kan det för sina medarbetare skulle vara ett stort värde att faktiskt träna på att försöka bemästra det på olika sätt och vis. Och då kommer vi automatiskt in på frågan, kan man förändra sin personlighet? Och då får man ju kort svar till den nu. Nja, den grundläggande personligheten, dispositionen, den förändrar vi inte. Men det kan, man kan påverka lite grann på beteendenivå. Om man arbetar med det väldigt målmedvetet. Och om man då uppehåller sig vid det här en stund, då kan man också tänka på att om man är en känslomässigt instabil person och alltså att kort sagt att ens farosystem aktiveras väldigt lätt. Utifrån det kan det vara extra viktigt då
Att också faktiskt, tänker jag en sån sak som kanske, både att vara medveten om vilka situationer man utsätter sig själv för att liksom trigga det här systemet. Alltså kort sagt vilket sammanhang man är i. Men också på individnivå. I termer av fysisk träning till exempel. Se till att man får sömn, alla möjliga sådana där saker som hjälper en att bemästra temperament och impulsivitet. Och överhuvudtaget så har ju fysisk aktivitet ett otroligt starkt stöd för att också hantera oro till exempel. Så det är ju en som påverkar hela den här faktorn att just fysisk aktivitet påverkar väldigt tydligt den känslomässiga instabiliteten. Vilket är ju spännande hur det går till. Ja, då ska vi gå in på faktor 4 som är öppenhet. Openness to inner experience som den heter ibland. Alltså öppenhet för inre intryck. Så det här är inte en social öppenhet. Det här är en öppenhet för tankar och känslor. Kreativitet och olika sådana saker som finns på vår insida. Och då är det just benägenheten att tycka om nya idéer och icke-konventionellt tänkande och nyfiken, experimenterande och tycka om förändring och variation och sådana saker. Och just att uppfattas som en kreativ person som har lättat till både tankar och känslor. Och om vi tittar just på öppenheten då och studerar den så kan vi se att också den har två aspekter. Två sidor av öppenheten. Och där kan man också säga att öppenheten är egentligen den av de här fem faktorerna som också forskarna hade liksom lite svårast att ringa in. Därför att det är ju mycket processer som pågår på insidan. Alltså tankar, känslor, hur man förhåller sig till upplevelser. Hur man på insidan förhåller sig till yttre upplevelser. Och om vi delar upp då öppenheten i två aspekter så är det en aspekt också som kallas för öppenhet. Och det är den här kognitiva och emotionella öppenheten för olika typer av sensationer. Och det kan vara till exempel föreställningsförmåga, alltså fantasi, dagdrömmeri. Och det kan vara konstnärliga upplevelser, alltså estetik. Och det kan vara känslor, alltså benägenhet att vara öppen och lyhörd för egna eller andras känslor. Det handlar inte om att man har känslor utan det är just att man är liksom lyhörd och uppmärksam på dem. Och så har vi aktiviteter som är den här benägenheten att vara nyfiken på att pröva. Det kan ju vara nya maträtter, ny musik, nya platser. Och sen har vi den sista här, värderingar som handlar också om att vara nyfiken och intresserad för olika perspektiv. Och så har vi en till aspekt då av öppenhet som är intellekt. Och här har vi den intellektuella nyfikenheten. Och öppenheten är ju den enda av de här fem faktorerna som också korrelerar med intelligens. Annars är ju personligt och intelligens, de är ju oberoende av varandra. Men den här finns ett samband. Och det är just den här intellektuella nyfikenheten. Men om man uppehåller sig vid öppenhet ett tag så kan man säga forskningen forsar ju framåt och ger oss mer och mer kunskap och förståelse för personlighet, vad det är för någonting och vad man har för betydelse. Och just öppenhet är ett exempel på så vis att när vi bara så att säga, kunde se hur öppenhet hade samband med arbetsprestation så kunde man konstatera att det var ett lågt samband med arbetsprestation. Men om man går ner och tittar på facetterna, då kan man se att där är bilden betydligt mer varierad. För där är det nämligen så att om vi kopplar öppenhet till arbetsprestationen, alltså att göra sina arbetsuppgifter och samarbeta, så har just föreställningsförmåga här, alltså fantasi, dagdrömmi, det har en negativ koppling till arbetsprestation. Men värderingar har en positiv koppling till arbetsprestation. Så tittar vi på faktorn som helhet så tar det ut varandra. Men just när vi får mer och mer kunskap om de här facetterna, hur de kopplar till arbetsprestation, så får vi ut ännu mer information ur personlighetsmodellen. Extraversion då? Ja, det är ju vår benägenhet att vara utåtriktad och energisk, optimistisk, tycka om folk, stora sammanhang och aktiv, pratsam och just tycka om att vara med andra människor. Och extraversion är ju en egenskap som vi i regel som är socialt önskvärd och
Där vet vi också från många olika sammanhang att det är en egenskap som vi gärna väljer på när vi ska göra urval av olika slag. Att vi uppfattar det som extroverta personer som energiska och intelligenta och målmedvetna. Men det är inte, har inte alls något samband, utan extraversion är ändå att ha det här fokuset utåt. Så att just utifrån urvalsperspektiv så är extraversion lite lurig på så vis, därför att vi appellerar så av den här liksom utåtriktade energin och positiva energin och just det här liksom mänskliga, tycka om folk och sådär. Så att, och extraversion, det har egentligen bara betydelse i arbetslivet i två roller. Och den ena är ledarrollen. Att där ser vi att vara extrovert är en framgångsfaktor i ledarrollen. Därför att ledarskap handlar ju mångt och mycket om att utlösa följarskap. Och det är ju svårt att göra om man liksom inte har någon typ av energi, utåtriktning, kan liksom locka till sig andra människor. Och så är man introvert så får man jobba hårdare om man är ledare. Fungerar absolut, men man får jobba lite hårdare. Så att extraversion, att vara utåtriktad, det lockar lätt till andra till följarskap. Så att utifrån ett ledarperspektiv så vet vi att det är en framgångsfaktor. Och sen är det en roll till, och det är säljare. Där är det också bra att vara extrovert, att liksom tycka om att vara så här, komma fram till kunderna och vad kan jag hjälpa dig med och så där. Så att där är framgångsfaktorer. Men i övrigt så är det så att nej, det har ingen större betydelse i arbetslivet. Inte vi samarbetar i grupp så mycket heller. Så att det är en väldigt, man ska vara lite drastisk, överskattad egenskap. Men som vi i regel är väldigt förtjusta i. Och ofta faller för i intervjuer och tror att till exempel så människor som pratar mycket tror vi ofta är intelligenta. Men det finns inget sånt samband. Ja, och vad består då extroversionen av? Ja, det finns ju en energifaktor här också som vi gillar. Den består av två aspekter. Och den ena är entusiasm och den andra är självsäkerhet. Och entusiasmen, det är den här liksom energi som vi kanske tänker i ambition, men egentligen är energi. Alltså att vara entusiastisk, alltså sällskaplig, tycka om att vara med andra människor, ha en sån här, som man säger, positiv framtoning. Och här har vi också en facett som heter gladlynthet. Och där vet vi, just den, om vi går ner på facettnivå, så vet jag att den har betydelse i arbetsgrupper. Att vi helt enkelt tycker om att omge oss med människor som är glada och positiva. Och har man väldigt lite gladlynthet så betyder inte det att man är sur på något sätt, utan det betyder snarare att man är mer neutral. Men har man mycket av den här gladlyntheten, då är man en positiv. Alltså livet är, glaset är halvfullt snarare än halvtomt kan man säga. Så att här har vi den entusiastiska sidan. Och sen har vi den andra sidan av extraversion som är självsäkerheten. Och där har vi dominans som är det här att kunna kliva fram i olika sammanhang, ta initiativ, komma med förslag som är en klassisk ledaregenskap kan man säga. Så att personer som har mycket av den här dominansen kan nästan inte bli av andra utsedd till ledare. Man följer gärna en som är liksom dominant så. Likadant energi som i den här modellen är också att ha en viss fysisk energi. Man kanske går fort och gestikulerar och liksom kroppen har liksom en vitalitet. Och sen har vi spänningssökande som är lite nästan sensation seeking, alltså nästan benägenhet att ta risk. Så i och med det så har vi faktiskt tittat igenom de fem faktorerna. Men då kan man också dela upp de fem faktorerna i två kluster. Och vi började ju med att prata om de tre första faktorerna. Som är målmedvetenhet, sympatiskhet och känslomässig instabilitet. Och tillsammans då, för här är liksom, fortsätter ju forskningen, så bildar de någonting som kallas för faktor alfa. Och alfa kan man säga en slags anpassningsfaktor.
som handlar om vår förmåga att kunna anpassa oss till sociala sammanhang, en slags socialiseringsfaktor kan man säga. Hur man samspelar och samarbetar och interagerar med andra. Och då är det lite intressant att det finns en hel del forskning som pekar på just, ta en sån där sak som integritet till exempel. Benägenheten att göra rätt även när ingen tittar på. Ja, men den består av de här och då är det hög känsla, hög målmedvetenhet, hög sympatiskhet och låg grad av känslomässig instabilitet. Den där kombinationen har just koppling till integritet till exempel. Och där kan man också vända på steken. Har man väldigt låg grad av alfa, alltså ingen målmedvetenhet, ingen sympatiskhet och är väldigt känslomässigt instabil, då finns det kopplingar med där till olika typer av riskbeteenden av olika slag. Så att det är en sån där, man kan säga att alfa är en, liksom en faktor som handlar just om hur man, vad ska man säga, anpassar sig till sina sammanhang och till sin omgivning. Men så har vi ju pratat om de här andra faktorerna också på slutet, öppenhet och extraversion. De bildar tillsammans en faktor som kallas för beta, som är mer en slags som man brukar kalla för plasticitetsfaktor eller en anpassnings, alltså en mer personlig anpassningsfaktor, alltså sin egen mognadsutveckling i förhållande till sig själv. Så att alfa handlar mer om anpassning till sitt sammanhang och världen omkring en. Och beta handlar mer om att kunna själv mogna och utvecklas i sig själv. Och över de här två då så finns i modellen den generella personlighetsfaktorn. Ja, personlighet över tid och över situation då. Ja, som jag nämnde inledningsvis så finns det en stabilitet här och jag ville illustrera det med de här stenarna. Att vi vill ju inte gärna tänka att vi inte kan utvecklas och förändras och ändras. Så det är väl klart att vi kan det lite grann men inte alls så mycket som vi hoppas och tror och önskas. Och om vi då utgår från femfaktorteorin då, vi hade empirin från början med data, så femfaktorteorin beskriver ju då också att våra personlighetsdrag, de är en disposition som jag nämnde tidigare, men att där tänker man just att personlighet, det är en grundläggande tendens. Vi har en grundläggande tendens att vara målmedveten till exempel, och den utgörs av en underliggande biologisk disposition. Och då kan man också förstå just att ja, men den är inte så väldigt förändringsbar. Sjukdom och olycka skulle kunna göra någonting sånt, men den är, där finns en biologisk disposition som inte ändras i brådrasket. Och där finns det ju också i och med att det är en underliggande biologisk disposition, så finns det också en stark ärftlig komponent i det här. Så att en hel del av personlighetsforskning idag handlar ju också mycket hur man kan koppla det här till olika biologiska och neurologiska markörer. Men om vi då har en grundläggande tendens att göra saker och ting, så ska vi ju då anpassa oss till det sammanhang vi är i. För det är ju en kombination av både biologisk disposition och miljö. Så att om vi tar exemplet följsamhet där då. Att jag har en grundläggande tendens till det. Och det kan ju, följsamhet betyder att jag fogar mig efter andra vid konflikt. Men om vi då tänker att vår karaktäristiska anpassning, det är hur vår grundläggande tendens samspelar med miljön. Så det finns ju självklart en miljöaspekt här också. Så den karaktäristiska anpassningen då, det är hur min följsamhet kommer till uttryck i de sammanhang jag är i. Alltså hur samspelar min grundläggande tendens att vara följsam i min miljö. Och det kan ju vara att jag är väldigt förlåtande mot andra, är vänlig, icke-provocerande och så. Så att det blir min karaktäristiska anpassning. Men sen kan jag ju bete mig också. Och jag kan ju, beteende är ju lite mer större variation i. Hur kommer då det här uttryck i beteende? Jo, det kan ju till exempel innebära att jag inte säger, att den som är väldigt följsam inte säger sin åsikt om i en diskussion om ett viktigt beslut i arbetsgruppen. Så kan man tänka från att vi har en grundläggande tendens. Den
Vi gör karaktäristiska anpassningar i samspelet med vår miljö som sedan uttrycks i beteenden. Och då kan man säga det som vi kan påverka, det är ju mångt och mycket den sista här då, hur det kommer uttryck i beteenden. Så vad kan man säga om stabiliteten då? Ja, en biologisk bas, det ger ju en stabilitet. Och man brukar säga upp till 40-50% av vår personlighet har en biologisk bas. Det är ganska mycket. Så det innebär också att vår personlighet är stabil över tid. Och det är klart att vi förändras en aning. Men det gör vi på gruppnivå. Så att om jag till exempel är en utåtriktad person så över tid. Eller egentligen, när man blir äldre så blir man något mindre utåtriktad. Men i förhållande till mina jämnåriga så kommer jag alltid vara den som är lite mer utåtriktad. Så att vi förändras lika mycket över tid kan man säga. Så. Men också över situation. Den biologiska basen ger också en stabilitet över situation. Att jag har då den här, min karaktäristiska anpassning är mitt sätt att tackla olika typer av situationer. Betyder det här då att coaching, personlig utveckling, alla sådana saker är pengar i sjön och att vi inte kan göra någonting? Nej, inte riktigt. Men däremot så finns det inget stöd för att vi liksom ändrar vår personlighet så radikalt. Det finns självklart en annan som gör det, men man kan säga att det är ovanligt. Utan det vi kan ge oss på det är att försöka förändra våra beteenden. Men alla som har försökt börja träna, försökt säga nej om man säger ja, försökt säga ja om man säger nej, sluta röka, börja ge mer positiv feedback. Ja, vad ni än vill hitta på, alla som har försökt förändra beteende vet att det är jättesvårt. Det är jättesvårt. Men det finns ändå en del studier som pekar på att jo, väldigt metodiskt använd KBT, alltså kognitiv beteendeterapi. Kan man förändra beteenden. Men det kräver en otrolig målmedvetenhet. Och det är ganska snabbt så att liksom effekten avtar om man inte håller på. Det är ungefär som fysisk träning. Alltså man kan ju träna upp en jättebra kondition. Men håller man inte den vid liv så klingar den av ganska snabbt. Så det här kan ju låta som ganska pessimistiskt. Så kan man inte förändras. Ja, man kan också tänka faktiskt åt andra hållet att men kanske en acceptans att det här är den grundläggande disposition som jag har fått med mig här ute i livet. Och hur kan jag snarare lära mig hantera den än att försöka liksom bekämpa den och förändra den? Så snarare kanske tänka acceptans och anpassning. Var kommer jag någonstans till min rätt? Och hur kan jag använda mig av mina resurser på ett bra sätt? Snarare än att försöka liksom, få bort dem, vilket är ganska svårt. Ja, personlighet i arbete då. Vad kan vi säga om det? Varför ska vi då hålla på att mäta personlighet mer än för att det är intressanta samtal? Jo, och i vårt sammanhang är det naturligtvis så att personlighet har betydelse och ganska stor betydelse för hur man lyckas i sitt arbete. Och när vi beskriver just vad arbete är för någonting, då brukar vi använda oss av en modell som Judge utvecklade tidigt 00-tal om generell arbetsprestation. Och just beskriva det som att generell arbetsprestation, den består av tre komponenter. En del är det som är själva uppgiftsprestationen, alltså när vi söker ett arbete som psykolog eller personalvetare, då är det de faktiska arbetsuppgifterna. Så när vi skriver på för anställningsavtalet så är det ju för de faktiska arbetsuppgifterna. Men det räcker inte med att bara göra de faktiska arbetsuppgifterna för att det ska bli resultat. Alltså någon typ av prestation. Utan för att kunna åstadkomma någonting så måste vi också samarbeta och samspela med våra kollegor. Och det är det som kallas för organisationsmedborgarskap eller med ett engelskt begrepp OCB, Organizational Citizenship Behavior. Och den delen består av tre komponenter.
En del är att samarbeta. Vi måste samarbeta med varandra för att kunna faktiskt fullfölja våra arbetsuppgifter. Vi måste också vara lojala med våra arbetskamrater, vår grupp, vår organisation. Och vi måste också komma med förslag om förändringar och förbättringar. De tre, det är tre viktiga komponenter i det som kallas för organisationsmedborgarskap. Sen är det en sak som vi inte vill ha alls, men som finns i alla organisationer, och det är vad man kallar för kontraproduktiva beteenden. Och det är sånt som riktas mot organisationen, alltså att man kanske stjäl tid eller pengar eller resurser, eller mot arbetskamraterna, att man kanske mobbas eller sådana saker. Och här spelar personligt roll, för när vi jobbar med urval så är det att hitta personer som är bra på att göra jobbet och samarbeta med arbetskamraterna så att det blir helt enkelt arbetsprestation. Och så vill vi inte anställa personer som har en hög benägenhet för att göra kontraproduktiva beteenden. Och här har ju personligt en jättestor betydelse. För att utbildning och sådana saker är absolut viktigt, men det är ju mer, man säger, lite så här nusvenska hygienfaktorer. Det som är skillnad i prestation mellan två individer som har samma utbildning, det är de personliga egenskaperna. Två personer kan ha samma utbildning och samma erfarenhet, samma långa erfarenhet, men de har en person som till exempel är väldigt målmedveten och den andra är det inte. Det får en jättestor betydelse för hur den personen griper sig an sitt arbete. Och därför blir det ju då väldigt viktigt också då vid urval att titta på just personlighet, för det kan förutsäga hur individer kommer att klara sitt arbete. Sen har vi en dimension till som vi inte ska prata om idag, men som jag har jobbat med i mycket andra sammanhang, och det är intelligens eller begåvning. Men idag fokuserar vi på personlighet. Men det är de två tillsammans som är det som mest och bäst förutsäger hur en person kan lyckas i ett arbete. En sån sak som erfarenhet har vi också en tendens att överskatta, för det säger egentligen bara att en person har gjort sitt arbete, inte hur den har gjort det. Men om man då tittar på vad säger forskningsläget då om hur personlighet spelar roll när det är kopplat till de här olika dimensionerna. Och då vet vi då att när det gäller generell arbetsprestation, och det är oavsett arbete faktiskt. Så, och det är också det är forskningen egentligen. Det är inte så att det är en otroligt stora skillnader i vilka personliga egenskaper som behövs för olika typer av arbeten. Vi har varit lite grann inne på ledare och säljare, men det är betydligt mindre skillnad mellan vilka personliga egenskaper som behövs än vad vi vill tro. Utan det är snarare så att generell arbetsprestation, oavsett arbete, så är det underlättare att vara målmedveten och känslomässigt stabil. Det vill säga hög grad av målmedvetenhet, en låg grad av känslomässig instabilitet. Då har man liksom lätt att lära sig sitt arbete, man har lätt att komma överens och hantera nya situationer i arbetet. Så det är den generella arbetsprestationen. Och om ni kommer ihåg så har ju modellen tre steg på nästa nivå då. Och då har vi den första då som är uppgiftsprestationen, som gör de formella arbetsuppgifterna. Det vet vi samma sak där. Alltså är man målmedveten och har en låg nivå av känslomässig instabilitet, då är det, ger det goda förutsättningar för att göra sitt arbete. När det gäller organisationsmedborgarskapsdelen, alltså den som handlar om samarbete, lojalitet och komma med initiativ och förslag och förbättringar, då visar forskningen att målmedvetenhet och att ha en hög nivå av öppenhet och en hög nivå av sympatiskhet, vänlighet, det spelar roll här. Och när det gäller att inte vara kontraproduktiv, alltså någon slags vaccin mot kontraproduktivitet, så vet vi att här är det först och främst viktigt att vara sympatisk, vänlig och att vara målmedveten och att vara öppen. Så i och med att det finns jättemycket forskning om just kopplingen mellan personlighet och arbetsprestation, då blir det intressant att då använda sig av den kunskapen när man ska jobba med framförallt urval och rekrytering. Och för då vet vi då att om vi då ska kunna förutsäga hur en individ ska
lyckas i olika arbetssammanhang, ja men då spelar ju då personlighet då, eller the general factor of personality som faktiskt är hela modellen, det spelar roll. Och det spelar också roll med det som är general mental ability, alltså problemlösningsförmåga, intelligens. Och sen har vi varit lite in och berört lite grann här med risk. Och då har vi då faktiskt en modell för det också. General dark factor of personality. För om vi har hela den hierarkiska personlighetsmodellen, där vi kan mer och mer och mer, då kan vi också vända på den och se, okej, vad är det för mörka sidor av personligheten som faktiskt kan stöka till det ganska så ordentligt på arbetsplatsen. Och det är det som nu i modern forskning kallas för D-faktorn. Och D-faktorn är då the general dark factor of personality. Och tidigare så brukar man prata om den mörka triaden, men det har forskningen sprungit ifrån, att det var en förenklad bild. Utan snarare handlar det om att den mörka triaden som var machiavellianism, psykopati och narcissism kan egentligen beskrivas som the general dark factor of personality och dela upp det i de här sex olika facetterna skulle man kunna kalla det för. Att vara egoistisk, alltså känna egen tillfredsställelse på andras bekostnad och vara moralisk obunden, alltså att tänka att de här reglerna gäller inte mig. Och också det man kallar för psykologisk rättighet, att ja, men jag förtjänar det här, göra det här. Och här har vi också sadism, att skada andra för egen tillfredsställelses skull. Och ett egenintresse som handlar om att sträva efter fördelar och illvilja, alltså verkligen med flit vilja skada andra även om det skadar en själv. Och det här är en realitet i vårt arbetsliv, tyvärr. Så här finns ju ett starkt intresse att liksom identifiera det här. Så att man skulle också kunna säga att D-faktorn är någon slags tvåfaktormodell här. Alltså maximera egen nytta och gärna orsaka andra en förlust i nytta även om det faktiskt går ut över mig själv. Och då kan man säga så här, femfaktormodellen kan hjälpa oss att förstå D-faktorn, men inte fullt ut beskriva. Så här är ett område där det kommer att behövas mer forskning, mer metodutveckling. Men man skulle då kunna sammanfatta med att the dark factor, alltså låg nivå, obefintlig nivå av sympatiskhet och vänlighet, låg nivå av målmedvetenhet och en väldigt hög nivå av känslomässig instabilitet. Extrema nivåer i det där kan ge oss en hint, men inte fullt ut beskriva då the dark factor, som ställer till mycket bekymmer på våra arbetsplatser och framförallt i ledarroller. Då har vi hela forskningen om destruktivt ledarskap som är väldigt spännande. Så. Ja, jag ska börja komma till den sista punkten här. Prata lite grann om komplexiteten att bedöma personlighet. Och forskarna började med ord. Men sen, man kan ju bedöma personlighet genom att observera. Att jag kan ju titta på någon annan. Problemet är ju att det jag ser där och då, är det ett beteende eller är det en karaktäristisk anpassning eller är det den grundläggande dispositionen som jag ser? Så vilka slutsatser ska jag dra om jag ska observera någon annan? Och det vet väl alla hur svårt det är att bilda sig en uppfattning om person vid en anställningsintervju eller en dejt eller någonting sånt. Hur svårt det är att förutsäga. Så det är ganska svårt att observera och bedöma. Intervju som är en vanlig modell, det bygger egentligen på individens självskattning av sig själv som den berättar för oss. Så det är ju ett sätt att bedöma, men det ska vi komma ihåg, det är individens självskattning. Och sen har vi också standardiserade test som jag själv har arbetat mycket med. Det är ju också en självskattning. Och sen finns det referenser som är ett sätt att bedöma personlighet och vi har assessment center som är också ett sätt att observera. Så det finns ju många metoder. Men om man då uppehåller sig vid standardiserade test en liten stund. Först ska jag väl säga, varför är det klurigt att bedöma andra människor? Jo, vi har ju det man kallar för bias, alltså att vi har fördomar och förutfattade meningar som vi inte kan resonera oss bort ifrån. Och vi har också ett brus i våra bedömningar som innebär att vissa av oss tycker alla är jättebra eller tycker alla är jättedåliga eller tycker bäst om korta eller långa. Det finns väldigt mycket vad man kallar för brus i våra mänskliga bedömningar. Och sen har vi mer och mer kunskap kring att faktiskt använda oss av algoritmer och AI som hjälper oss av att faktiskt göra
dra slutsatser och göra bedömningar. När vi ska bedöma andra människor. Men om man då ska resonera lite grann om personlighetstests fördelar med att bedöma personlighet i det här sammanhanget, så kan man säga att i motsats till referenser, intervjuer, observationer, så är det en standardiserad metod. Och den är också vad man kallar för valid. När vi har väl utformade personlighetstest enligt den hierarkiska begåvningsmodellen, eller personlighetsmodellen, då bedömer ju den definierade begrepp enligt psykologisk teori, som vi har liksom, där forskarna har identifierat de här begreppen. Och det finns också en reliabilitet, alltså en tillförlitlighet i bedömningen som minskar det här bruset, osäkerheten i bedömningarna som finns när vi gör till exempel intervju. För när man jämför två rekryterares intervjuer med varandra om samma individ, så vet man att det är i regel en ganska låg överensstämmelse dem emellan. Så det finns alltså stort brus här helt enkelt. Så det är lite problematiskt. Det har ju inte personlighetstesten. Och testet ser heller inte ålder, etnicitet, religion, vikt, sådana saker. Så det finns ju en hel del fördelar med att just om man ska bedöma personligt, att använda sig av personlighetstest. Det själva kärnan är ändå att använda någon form av standardiserad metod. Och en annan fördel med personlighetstest är att en personlighetstest med god kvalitet har också en dokumentation där man redovisar hur man faktiskt har standardiserat. Att det finns validitet och reliabilitet, att man har gjort alla de här sakerna så att det faktiskt blir en bedömning med kvalitet. Ja, om jag ska ta och sammanfatta här nu då, för att släppa in frågor, så kan man säga så här. Personlighet finns, den kan beskrivas. Vi har en hierarkisk modell att beskriva personlighet runt fem faktorer. Men det är en mycket större bild så än de här fem faktorerna. Men de räcker gott och det är det centrala i den hierarkiska personlighetsmodellen. Personlighet är hyfsat stabilt över tid och situation. Man kan inte ändra sin grundläggande personlighet, men man kan påverka sina beteenden. Personlighet spelar roll i massa olika sammanhang. Urval, rekrytering, en mängd olika sammanhang. Och personlighet kan också bedömas. Och test kan vi säga, till idag är det effektivaste och sättet att faktiskt också bedöma personlighet för att kunna fatta beslut om till exempel urval. Ja, Karl, nu frågor. Jag har bara hört att du har suttit och knappat, så jag tänker att det har varit mycket frågor. Jag kanske får lite ord med mig till mina anteckningar. Det är en del frågor som har sorterats bort under tidens gång, att du har förtydligat någonting som kanske har varit, men också en del som har kommit till nu då, via den här chatten som vi har haft under tiden. Mm. Till att börja med då, så kan vi prata om personlighet som att det är för att vara framstående i sin arbetsroll då, att det tenderar att vara liknande personlighetsdrag som skulle liksom visa på det oavsett arbete egentligen. Skulle man kunna se att det är någon skillnad sett till personlighet som olika roller inom organisationen har, att det finns vissa personligheter som skulle att de passar mindre bra ihop, eller att de här tenderar att funka i organisationen? Nej, alltså det intressanta är att det finns mycket forskning som pekar på att det är samma grundläggande personliga egenskaper som är någon slags framgångsfaktor oavsett roll. Och det har funnits rätt mycket forskning om det, så att, som är liksom generisk. Är du målmedveten och känslomässigt stabil, ja, men då kan du klara det mesta. Det är lite en del som är grejen. Då har du förmågan att ta också nästan lite vilken roll som helst. Därför att du kan snabbt lära dig vad det är som krävs, du förstår och anpassar dig. Så att, Men sen är den andra frågan som du var inne på. Finns det olika egenskaper som inte går ihop, eller hur? Ja. Mm. Och det kan man inte direkt säga att det är som att det finns krockar. Mm. Utan inte så tydligt att man skulle säga att de här inte passar ihop. Utan det kan bero på en mängd olika saker.
Sen kan man säga så här, finns det någon som skulle kunna vara faktorn öppenhet, alltså personer med en hög grad av öppenhet, mycket kreativitet, fantasi, så kan man tänka sig kan krocka med personer som har väldigt låg grad av öppenhet, som är mer konservativa, så här har vi alltid gjort. Mm. Men då kan du också lägga till, är du en vänlig person då också? Då försöker du ju liksom komma överens, anpassa dig till att man har lite olika perspektiv. Så att det är också en kombination mellan olika faktorer. Ja, just det. Ja, vad intressant. Man tänker också att du var inne på att prata lite om det som personligheten som stabil över tid. Och att det finns vissa saker vi kan göra för att förändra personlighet, men att det då kanske är ganska omfattande arbete och att det är bara på en beteendenivå. Liksom. Mm, men, mm. Finns det vissa delar av personligheten eller vissa egenskaper som skulle kunna vara lättare att påverka än andra delar? Ja, det verkar väl det som det finns stöd för. Det är sånt som handlar om målmedvetenhet. Alltså det här att alltså get the job done. Att där, att träna sig till där andra typer av beteenden som handlar om sätta delmål och såna där saker. Så där finns det en hel del forskning kring att just använda av KBT för att lära dig helt enkelt. Mm. Planera och strukturera bättre. Och det finns ju en del forskning nu också just om till exempel så här uppskjutarbeteende. Som ju är ett dilemma om du är väldigt låg av målmedvetenhet. Att faktiskt träna det. Hur kan du sätta korta delmål för att helt enkelt få saker och ting gjort? Ja, det låter ju hoppfullt. Ja. Personen, men jag inte bli borttrollad direkt. Nej. Om du skulle benämna en egenskap som är den som vi kanske har i urvalsprocessen men också i arbetslivet generellt är liksom mest förtjusta i, ja, men som inte egentligen har någon, ja, som inte spelar så stor roll för arbetsprestationen. Ja, skulle du säga att... Det är ju extraversionen alltså. Vi gillar extroverta personer därför att de är lättsamma och pratsamma och trevliga och liksom, vi lätt att få kontakt med. Mm. Men samtidigt är det också så att det finns ingen koppling mellan extroversion och prestation. Tvärtom, det finns en koppling mellan extroversion och olika såna här, vad ska man säga, antisociala beteenden. Så att man kan snarare se extroversion som en riskfaktor faktiskt. Okay, just det. Mm. Mm. Så jag skulle vilja slå ett slag för liksom lite mer introverta. Ja, om man skulle vända på det då och se om man väldigt underskattad ett personlighetsdrag. Ja. Vilket skulle det i så fall vara, introvert eller är det från någon annan skala? Ja, jag skulle nästan slå ett slag för målmedvetenheten. Det här är liksom lite så här pålitliga, gneta på ur som skur, lite ordning och reda där som man kan tycka så här lite odynamiskt. Så där liksom. Ja, men följa sin plan och sådär. Att det är viktiga egenskaper i vårt arbetsliv som vi kanske liksom inte riktigt förstår hur viktiga de är förrän de saknas. Då blir man ju tokig om någon som inte håller överenskommelser och inte gör den har lovat och sådär. Så att den skulle jag säga. Ja. Om vi är också inne på det här med olika arbetssätt och hur man arbetar inom organisationen. Mm. Finns det olika typer av arbetssätt där organisationen kan tänka sig anpassa för olika personlighetsdrag? Ja, den är ju spännande så. Alltså. Och där kan man tänka sig, bara ta en sån enkel sak som flexikontor till exempel. Då. Det kan man ju tänka att det är både, alltså många extroverter både älskar och hatar det. Och så här, just för att man vill ju prata med alla och där kommer den och vad händer där och sådär. Så att det kan vara svårt. Om man hela tiden har den här liksom, lättstörd så att säga och vill ta kontakt, så då kan man tänka sig just den typen. Alltså att, och likadant också flexikontor i termer av att om man är liksom lite en orolig person så att säga, att inte ha sin arbetsplats, så att inte ha sin liksom, tillhörighet. Så att jag kan tycker just att flexikontoren har både fördelar men också det ställer stora krav på att man själv har en inre väldig disciplin och motor. Och det har verkligen inte alla. Mm. Nej.
Man tänker också på en annan situation som har blivit allt vanligare nu kopplat till pandemin, men som också många arbetsgivare väljer att fortsätta med i olika stor grad. Det är ju det här med hemarbete. Finns det vissa personlighetstyper som där det lämpar sig liksom väldigt bra och andra som kan tycka att det känns som en jobbigare situation? Ja, jag skulle nog säga att vi får se vad data kommer att visa, men introverta personer har lättare för det därför att man trivs bättre med att vara lite ostörd. Alltså det här sociala samspelet som för en extrovert är kanske nödvändigt, annars får man liksom ingen energi. Kan vara en stressor för den som är väldigt introvert. Så att det, i den dimensionen, absolut, att sitta hemma mycket och att slippa eller inte få ett stort socialt samspel, där är vi väldigt olika. Mm. Att vissa behöver få liksom vila sig lite från interaktion. Mm. Och andra behöver interaktion för att få något gjort överhuvudtaget. Har du någon idé på hur organisationen, men man tänker personalvetens roll i organisationen, försöka göra för att underlätta för de här personerna som kan tycka att det är kämpigt med hemarbete? Ja, alltså nu är vi på väg till en tillbakagång. Mm. Så att det är väl också att helt enkelt att vi får vara på jobbet igen helt enkelt. Och många trivs ju bra med det och tycker det känns jätteskönt. Sen tycker jag att jag kan höra att några beskriver nästan att gud, man nästan vant sig av att vara med människor, så man är nästan lite blyg så att man ska liksom vänja sig på igen. Mm. Men jag tycker nog i våra organisationer så premieras mycket det extroverta beteendet, så jag kan nog tycka att utmaningen blir för personer som är mer introverta eller är mer lättstörda att vi inte tar hänsyn till det i hur vi utformar våra arbetsplatser. Mm. Man tänker också på den fysiska miljön. Men det kan ju också handla också om kraven och förväntningarna i rollen. Vissa har lätt att tackla att en roll är ganska vag, medan andra behöver väldigt tydligt vara definierat. Vad innebär rollen och få täta och återkopplingar på att man liksom gör rätt saker. Mm. Ja. Vi var ju inne på det också en del i den här presentationen, men också att du har gjort ett tidigare besök hos oss tidigare i höstas då, där vi pratar mycket om testning just och kanske urval. Att det kan vara föredrag liksom framför observation eller till exempel intervju. Vad skulle du säga är liksom styrkan hos personlighetstester, att personer inte kan lära sig svara på de här frågorna eller vad som gör att de är pålitliga? Ja, det är just det där att i personlighetstesten då har man definierat de här begreppen. Eftersom det finns jättemycket forskning som till exempel visar att ja, men målmedvetenhet är superviktigt för jobbet. Då i testen då har vi definierat vad målmedvetenhet är. Och då vet vi att det är det vi mäter och ingenting annat. Mm. Så testerna blir ju ett säkrare sätt än genom intervju säkerställa att men vi mäter rätt begrepp på rätt sätt. Än att det är mitt tyckande om hur målmedveten den här kandidaten är. Dessutom så innebär det också att man kan jämföra mellan olika individer. För urval, det är ju rangordning. Om du har 10 kandidater som söker, men det är bara en som du kan anställa en, då måste du rangordna de här så att du erbjuder nummer ett i jobbet först och så tackar nummer ett nej, vilket händer en av 3 gånger. Ja, då måste du fråga nummer 2. Så då måste du ha gjort en rangordning på rätt sätt, utifrån rätt kriterier. Precis. Vi ska titta lite grann också. Det har kommit in en del frågor nu under tiden som vi har stått och diskuterat. Om man ser på socialt arbete och när man möter människor som kan bete sig liksom irrativt och motstridigt. Det känns som att den frågan är en fortsättning på någon annan fråga, men jag kan inte riktigt se vilken som hör ihop. Ja, irrativt och motstridigt. Skulle du kunna tänka på någonting som kan vara viktigt att tänka på då, eller något som kan premieras i personlighetsdrag, den typen av arbete? Ja, rent generellt sett kan man tänka att man möter människor som är väldigt oförutsägbara. Att om man själv är lugn underlättar ju oerhört. Alltså det här med känslomässig, att ha låg grad av känslomässig instabilitet. Man får ju tänka lite tvärtom där då. Just. Och det vet vi ju framgångsrikt. Och det kan vi ju tänka till exempel inom många olika yrken som sjukvård och polisarbete, alla möjliga sådana saker, att vara lugn och stabil. Därför att det
då har du en positiv affektsmitta. Då lugnar du ner också din omgivning. Just det. Mm. Mm. Så att ha den här liksom lugnet och stabiliteten, det är en jättebra egenskap. Mm. Vi kan också titta på här om man titta på anknytningsmodeller, uppväxtmiljö och förmågan liksom att uppnå en egen självinsikt. Mm. Där man inte reagerar liksom på det man har gjort tidigare. Hur tar den här modellen, finns det någon koppling där? Ja, det kan man säga, för det där är jätteintressant. Alltså, för vi alla, alla som har barn har jobbat mycket med uppfostran och vi tänker att hur vi uppfostrar våra barn har jättestor betydelse för hur de blir och deras barndom och vi vill ge dem allt. Men det visar ju forskningen, nej men det har ju inte så stor betydelse. Inte alls. Alltså, ja, vi som föräldrar har jättestor betydelse för våra barn, men den är framförallt genetisk. Alltså det vi skickar vidare, och då är det ju, så snackar vi befruktningsögonblicket. Utan snarare är det så här att, ja det är klart, utsätter vi våra barn för trauma, då påverkar vi dem mycket. Men om det är som om det är någon slags good enough-miljö som vi ger våra barn, då påverkar inte det alls så mycket som vi vill tro. Så där är ju forskningen väldigt tydlig att nej men föräldrapåverkan, alltså den sociala påverkan och uppväxtmiljön, den är mycket, mycket mindre än vad vi vill tro. Mycket mindre. Mm. Och det kan ju kännas lite svettigt då, som förälder kanske. Att du har inte så stor påverkansmöjligheter. Men det är en sån här kunskap som vi inte vill liksom lite ta in. Om vi tittar på roller där man tänker att samarbete är liksom... Ja, extra viktigt. Vad är det för personliga egenskaper som man ska värdera i den typen av urval då? Ja, då kan man säga så här. Alltså någon slags drömmedarbetaren. Det är en person som är målmedveten. Alltså det vill säga gör det som hen har sagt att den ska göra. Mm. Är känslomässigt stabil, lugn, alltså inte irritabel och oförutsägbar. Mm. Och vänlig. Alltså det här som man sammanfattar i faktor alfa. Målmedveten, vänlig, stabil, det har vi sett. Då har man liksom stora möjligheter att vara den goda lagkamraten, alltså en pålitliga lagspelare som liksom tänker laget före jaget. Och liksom samarbetar, kommer överens, gör sitt jobb, pålitlig, vänlig. Mm. Så att vi, absolut, visst finns det så. Visst, visst kan vi se så att det finns tydliga kopplingar till personlighet. Mm. Ska se ifall vi har fått in någon mer fråga nu, om man tänker. Här är olika typer av test, att ibland så skiljer vi på trait och type personality tests. Mm. Om du skulle reflektera till det här i relation till liksom den här femfaktormodellen? Ja. Ja, för femfaktormodellen är typisk trait. Jag visade den här normalfördelningskurva, att trait betyder ett drag, ett personligt drag som du kan ha mer eller mindre av. Mm. Sen har vi typologier, att du är eller du inte är. Men det ur forskningssammanhang kan man säga, nej men det är förenklade modeller. Du är inte blå eller du är inte ENFJ eller du är inte en uggla eller vad det är för någonting. Utan forskningen stödjer de här trait-modellerna, så du har mer eller mindre av ett personligt drag. Mm. Så då ska man absolut satsa på bedöma personlighet med hjälp av trait. Okej, toppen. Mm. Vi har fått in en del till frågor, men vi börjar också gå mot slutet av den här livesändningen, så att vi har inte jättemycket tid kvar. Jag tänkte en avslutande fråga, om man skulle blicka framåt istället. Mm. Vad tänker du är nästa steg som behövs i personlighetsforskning kopplat till arbetslivet? Vad vi behöver veta mer om? Ja, jag skulle tro att en hel del finns på den här destruktiva sidan. Att lära oss mer och mer om liksom, vad är det som gör att det inte liksom, blir bra. Alltså vad är det för personlighetsdrag som driver att man faktiskt beter sig kontraproduktivt. Sen finns det en massa organisatoriska förklaringar och ledarskap, alla sådana saker. Men just det här, och också kopplat till ledarskap. Mm. Och där pågår det en del, men där tror jag vi kommer att se mycket, mycket mer. Ja, ja det blir spännande att följa oss när vi leder och vad vi kan lära oss om. Ja.
Jag får tacka så jättemycket för att du hade möjlighet att vara här och att du ville delta och sända med oss idag. Och så... Jättetack för att jag fick komma, ja. Verkligen. Och alla intressanta frågor. Tack så jättemycket till alla er som har tittat och som har varit här och ställt frågor också och deltagit i våran livesändning. Och är det så att ni vill delta i fler sådana här liknande evenemang så ligger hela vårt kalendarium uppe på hemsidan på akademisk.se/event. Så där kan ni läsa mer om vad som händer i höst och i vår och anmäla er till det, digitala och fysiska. Är det någon som tittar här som inte är medlem i förbundet så tycker jag verkligen att idag är dagen när ni tar steget över och engagerar er fackligt. Ni kan ju göra det dels genom att registrera på vår hemsida och ni kan också ta kontakt med egentligen vem som helst i organisationen så får vi informera om vikten av fackligt engagemang och fördelarna med att välja just Sveriges bästa fackförbund, Akademikförbundet SR. Tack så jättemycket för idag.